Hej allesammans, välkomna till Ost- och delikatessbloggen. Snart så är det mors dag och då tänkte jag att jag ska visa ett recept på en otroligt god kladdkaka som du kan ge bort eller bjuda på. Häng med, så här gör vi. Vi ska använda oss av den ekologiska chokladen Chocolate and Love som finns i flera smaker. Och till detta recept så ska vi ha smakerna Rich Dark, mörk choklad på 71%. Vilket har en naturlig sötma samtidigt som den har en antydan till en lite syrlig ton. Och även smaken granatäpple. Vilket kommer ge oss en underbar mjuk syrlighet som vi kommer strö över på vår goda kladdkaka. Vi ska också använda oss av det italienska kaffet Moccaflor som finns i flera smaker. Och här ska vi använda smaken Intenso. Och det är ett starkt kaffe med en genomträngande smak och intensiv arom. Kafferosteriet Café Moccaflor står för just kvalitetskaffe. Kaffekultur och kommunikation är det som gjort Moccaflor känt långt utanför Italiens gränser. Alla dessa produkter vi visat finner du i Norins ostbutiker eller på ostogram.se. Vi börjar med att smälta ner 100 gram smör i en kastrull. Tillsätt sedan 200 gram Chocolate and Love Rich Dark som du har hackat i bitar och låt det smälta. Rör runt tills du får en blank smet och ta bort från värmen. Vispa nu ner 4 ägg och 2 deciliter strösocker tills du blandat ihop allt. Smörj en springform på 24 cm i diameter och häll i smeten. Grädda i 200 grader i cirka 13-14 minuter och låt sedan svalna. Och medan vi väntar på det så ska vi nu göra vår glasyr. Koka upp 3/4 deciliter vispgrädde. Rör om hela tiden. Tillsätt 100 gram Chocolate and Love Rich Dark som du har hackat i bitar och låt smälta. Tillsätt nu en matsked sirap, 3 centiliter stark kaffe från Moccaflor Intenso och en matsked smör. Vispa hela tiden tills du får en slät kräm. Och när din kaka har svalnat så bred du över glasyren och sedan ställer i kylen tills den har stelnat. Toppa nu med riven choklad av Chocolate and Love granatäpple, jordgubbar och såklart vispgrädde. En otroligt god kladdkaka som kommer göra succé. Sådär, och nej, men det som är så skönt med kladdkaka det är ju att det går så fort att göra. Men jag vill ge tips och det är att ni gör den här dagen innan så får den vara i kylen över natten och då sätter sig smakerna ännu mer så blir den ännu godare. Tack så mycket för att ni kollade på det här avsnittet. Och som alltid, gå gärna in på vår YouTube-kanal Ost- och delikatessbloggen så kan ni se alla andra tidigare receptvideos och tipsvideos vi har gjort där. Så får jag önska er alla en riktigt bra dag och en trevlig morsdag. Så ses vi snart igen. Ha det bra. Hej då.